Slum Dog. Let's go to the bar. Hey, what are you doing here? What's the matter with you? What's the matter with you? What's on the fifth one?
Ja. Det var ju lite med reta. Ja. Ska vi ta härifrån och dit nu? Nej, jag kan ta lite då. Ja. Får det igång då? Fan, det här var lite konstigt, kom ihåg. Fan, vilken jävla snö. Det var något konstigt då. Ja, nu får du ta någon då. Kom. Har du den där röjd? Har vi den där röjd? Va?
Börjar du komma till dem då? Ja. Den här var lite skarp. Ja. Ja, det var lite ättre melontrop på lite. Ja, det är två tappar. Det var den här, det hände lite grann när man gav sig i alla fall. Ja, jag kände det. Ska vi börja komma till dem här lite längre? Han har inte kört. Det här är en bred, det är en bredare bana. Ja, det där är nog fint. Fan. Vilka ska vi ta? Så byts vi om. Har du igång dem då? Det var riktigt cool den där. Jävlar vad lätt den lyfter fram. Pröva. Ja, det är första fyrtakten här.
Hör du? Det här är faktiskt min favorit med tvåtaktor. Ja, verkligen stor skillnad mot de andra. Ja, jag tycker. Ja, det var ju som, den var ju snabbare på. Visst lyfter den lätt? Den lyfter ju. Extra, den heter den Brushall, den andra heter den. Det är inte turbo i den, sen finns det ju den med turbo här. Vad ska den då? Men det här är ju tvåtakt. Ja, det får, men de har tvåtakt turbo att börja med. 85. Det är min favorit. Ja, gud ja. Det trodde jag aldrig skulle säga. Vad är det bredare? Eller är det bredare? Mm. Ja, den måste vara röd. Det ser ut som en nästan... Kan det vara nästan halv? Ja, den var det. Mm, ja, den var favoriten. Hur tyckte du touringen då? Det är ju 6-9 den där. Mm, nej, den här gillade faktiskt mig. Ja. Tror du eller? Så jag kollar vad det ryms mycket här sen. Ja. Sen blir det de åtta det håll. Vi ska ta fram det som. Det var ju det. Jo, jag gillar på en gång faktiskt. Ja. Har du kollat framfjäll? Då är det de åtta här håll och så dit. Ja. Och vi har en vit Polaris där vi kör. Och här också. Och kaosen där. Ja. Vi tar väl lite där. Jo, vi kör att det följs. Jo, men det var imponerande. Daniel skulle köpa en extra innan. Det blir nog en sån där. Ja. Extra indrätt. Jo, nej, man, då är det de där då. Och så vidare. Ja, de var drömt.
Ja, det här lyfter också väldigt lätt. Det lyfter väldigt lätt i fronten här. Det var en smal. Jo, den lyfte lätt ifrån. Ja, den är 600 kubik. Ja. Men den där är breda favorit hittills. Den får lite bredare mark för mig. Den sjönk inte lika. Det är den här kylare. Jo. Ja, men det är bra. Det är bra. Fin den här fjädren. Den kostar bara 30 kronor. Ja, det är en annan huvud mot den där andra skärmen. Ja. Men det bearbetar oss.
några meter av de här två. Ja, hur många har vi kvar? Har du kört en sån där med gas? Nej, jag tänkte just den var lite fingergas. Nej, inte på det sättet med så här. Nej, annars är det tömt. Var det den här de hade till Vika? Jo, jag tror det var den här faktiskt. Den var snygg det här då. Och vet du, bromsar. Sportläge. Mm. Jo, jag vet. Jag satte i sporten så den har varit i. Ja, du hade nästan kört genom för det. Det är inte så många kvar. Men jag tror nästan vi har gått igenom Malmö. Det är två kvar där. Ja, det är frågan. Är det den där drejda lynchen? Den var ju... Om man säger den och så den här. Då har vi en favorit från två, en favorit från. Det kändes inte. Det måste vara extra fläkt och så långt. Jävla vilka spår. Ja, men det var bara två stycken som man klickade för. Mm.